Hallå och välkomna tillbaka till returmötet mot Slovan Bratislava i den här Kalmar ff 7 Det kommer att vara två matcher i det här avsnittet först mot Slovan Bratislava och sen förhoppningsvis, om vi går vidare, första mötet mot Olympiakos i, i nästa omgång. Men först måste vi slå sla, Slovan, eller vi har ju ledningen över två match, eller, efter första matchen. Men det är viktigt att vi gör jobbet, inte slarva nu. Vi måste ta vara på våra lägen. Det är på bortaplan, det är en tuff, tuff, en tuff stad att åka till kan jag tänka mig Bratislava. Bra supportrar säkert, tryck på läktaren och så vidare. Men jag tror på oss, jag tror verkligen, verkligen på att vi har vad som krävs för att göra det här. Jag glömde dra uppställningen men Skab Shamoun, Noakambo på topp. sedan Söderberg, Ayrton, Olafsson. Bergmark som nu har bollen, sen Säter och sen sätter och sen aid på högerbacken. Det är vi som börjar med bollen. Kan vi ha fått tidigt mål? Silas Noah Campbell som är i dunderform gör 1-0 i nionde minuten. Och det är precis det vi vill se! Kom igen grabbar! Vi ska till Champions League! Ah, det låter sjukt. Jag tror det är faktiskt om vi åker ut mot uh, Olympiakos i playoffet så går vi i alla, fall, i alla fall till Europa League vilket fortfarande är fantastiskt. Så på, något, på ett eller annat sätt om vi går vidare från här matchen så blir det Europaspel i alla fall eh, nästa säsong till våren. Så det är kul. Eller till hösten menar jag. Men här kommer Slovan. Oh, det bryter bra. Ett mål till nu så kan vi nog nästan anta att vi har vunnit. Ayrton, skab till ingen. De får tillbaks den. Lyckas vi här? Och ej, det börjat bra. Ej, bra. Ut till skar på högerkanten. Oh, egoistiskt, egoistiskt spela den där. Jag har så bra lägen in i boxen. Och det kommer bli en giveaway, men vi är bara fem prenumeranter ifrån 700. Så har du inte prenumererat än och tycker om vad jag gör så klicka på prenumerera. Och när du väl är där nere så kan du också gilla videon. Det gör jättemycket för exponeringen och allting. Men 700 prenumeranter hade varit svinkul innan jul. Jag tror på er att ni kan fixa det. Så, ja 700 vilken siffra alltså. Någon gång når vi dit. Men hade varit kul innan jul. Matchen är ju inte jätteintressant just nu. Vi har ganska mycket tryck och ja, känns som att vi kontrollerar matchen. Men 1, alltså 1-0, inte tillräckligt för här kommer slo, sla, Slovan, jag vill säga Slavan för det är väl lite mer ett vanligt namn. Men de heter Slovan Bratislava. Och där har de ett bra läge för att vi slarvade, vi har inte råd att slarva. Här kanske de kommer igen. Och Eid har funnit mycket bollar på högerbacken. Men här kommer Slovanek. Och bra räddning av Fridrich. Men det är slarv! Jag kommer säga till grabbarna nu att fan fokusera. Jag har inte råd med det här Friedrich, bra ute där. Kom igen! Slå på för koncentrationen nu. Erton, Olafsson, sidan, Silas och det är en lätt plockning för Lukak och det kanske är en kontring från Slovan, Slovan, men icke. Fast vi ger bort den igen. Ja, det känns inte jättebra nu. Bergmark med en rensning. Här kommer de igen, Sätra, Ayrton. Jag gillar inte Ayrton i den här positionen, han känns lugn och trygg. Men vi ger bort den igen! Vi ser så slarviga ut, Ayrton. Vice och det är så nära att det blir 1-1. Jag är riktigt besviken, vad håller vi på med? Vad håller vi på med? Och nu kommer de igen, hörna. Det ligger ett mål i luften nu för Slovan. Det ligger ett mål i luften och det där är så välförtjänt att jag vet inte vad vi håller på med. Vad håller vi på med? Herregud! Vi är helt liksom, vi börjar hur bra som helst. Och sen från ingenstans har vi börjat spela katastroffotboll. Olafsson nu då. Jag, jag, jag litar inte på att vi kommer få något läge här, men Bergmark bryter fram. Målvakten kommer upp och nu kan de ta ledningen. Nej, det var läge tydligen. Konstigt läge. Men vi kommer gå in i halvtid med en, ett oavgjort resultat. Vi leder fortfarande overall, men det känns jäkligt fragilt. alltså Det känns fragilt. Vi har inte jättemycket att sätta in, men våra yttre har varit riktigt dåliga. Så Kevin Jensen kommer in på högerkanten och sen drar vi in... Jag vill låta några Shamoun spela ett tag till. Men jag är riktigt missnöjd faktiskt. Jag Trodde att det skulle vara en walk in the park efter ett tidigt mål, när tidiga lägen. Och här nu då kommer Silas, Silas fri! Målvakten kommer ut bra men vi får tillbaka den Jensen, det kan vara varit läget, jag vet inte. Silas, där, 2-1. Och nu leder vi igen med två mål. Och ja, nej, det är inte borta mål räknas ju inte men äh, jätte, jätte, skönt. Aid också igen, jättefint spel. Jensen hittar, ja först går han förbi och sen hittar han in till Silas som ja, visar sig vara en ruggit ruggit bra värvning för oss. Charlie McNeil har inte fått se så jättemycket speltid. Jensen, han kan vi kontra in 3-1 nu så känns det säkert igen. Då känns det säkert igen. Shamoun, Bergmark. Bra spel nu, tänkte jag. Varför ska jag jinxa så mycket? Bryt! Bryt! Åh, oh, det är ett dåligt avslut. Men att de här ska få komma till de, de lägena. Jag tänker dra ner ytterbackarna till understöd för det känns ganska ofta som att det är där de skapar lägena. För att våra ytterbackar, vi, vi förlorar bollen, våra ytterbackar är långt upp i banan och sen kan de utnyttja de positionerna. Så bara försöka vara lite mer konservativa i spelet. Som ska väl kunna. Jag litar ändå på att våra anfallare kommer eh, göra jobbet. Kevin Jensen har kommit in och spelat och ruggigt bra på högerkanten. Det gillar vi att se. Olafsson nu då, Silas, Chamoun Silas har det inte. Och vi ger bara bort bollen. Det är slarv! Bergmark. Erton Zaydan. Jättefin boll ut till Jensen. Kan han hitta in till Silas? Och det är ett underläge men vi kan inte... inte utnyttja det. Åh, oh, det är mål! Jag visste inte att det skulle bli mål! Men Kevin Jensen hinner upp bollen precis, precis på kortlinjen och sen med ett kanoninlägg till, ja, ni vet, Silas Noah Kambo. Är som en fox in the box, det kan... Aha, oh, det är inte jättebra av Lukac i målet. Men jag tror att matchen är säkrad nu, eller vinsten. Ja, vi avslutar matchen med att få en straff, det är Kevin Jensen som orsakar den och vilket jäkla inhopp är! Erton går fram, sätter 4-1. Ja, om det inte var spiken i kistan innan så är det definitivt spiken i kistan nu. Vi gör en dunder andra halvlek efter att jag var lite besviken. Inte för att jag sa det till dem, men Kevin Jensen fick ett in om 9,82 assist och en osakad straff. Snacka om att ändra matchbilden och han kommer starta mot Olympiakos, det säger jag bara just nu, just nu, för vi ska möta Olympiakos i nästa, nästa match. Ah, det kommer bli så svårt! Okay. <hör> Okej, jag tror vi kan ge upp allsvenskan nu efter en förlust mot Elfsborg på bortaplan. Det har gått så jättebra nu mellan Europa-kvalsmatcherna. Vi måste ju rotera för att ha ett piktlag lag mot uh, motståndarna i Europa och ja, Elfsborg mål i 85 efter en ganska tråkig match överlag. Så uh, allsvenskan out of the picture, nu fullt fokus på Europa. Och lagställningen för det här mötet mot Olympiakos, nu ser det framför er, det är Kanske nästan i alla fall det bästa laget vi kan ställa på banan. Det är Silas Enwankwo, Kevin Jensen, Noah Shamoun, Sidan Lukas Bergvall, Otto Rosengren, Donny Eid. Det är den enda spelaren som kanske inte är den jag hade velat, jag hade velat ha Olafsson där. Annars är det Moros Grazia, Lars Sätra, Axel Lindahl och sen Ricardo Friedrich i målet. Och deras mål. Eller deras laguppställning. Vi har Pep Biel som vi har kollat på innan. Hassan som jag inte vet mycket om. Men ja, på mitten är ju spelaren som man reagerar på. Det är Rodriguez. Den James Rodriguez. Som var en av de mest lovande mittfältarna någonsin. Gick till Real Madrid. Gjorde det till en början väldigt bra i Real Madrid. Och sen vet jag inte riktigt vad som hände. Han hade ganska bra perioder i vissa, alltså stundtals. Och sen gick han till Everton och där, ja han var inte dålig där, eller han var väl, ja inte så bra som man kanske hoppades på men inte, inte sämst i laget. Och sen gick han till Al där han spelar nu i nuläget, tror jag. Och sen till Olympiakos säsongen 22-23 där han har gjort kaos med hela grekiska ligan. Så det är, ett, det är ett problem. Sen har de faktiskt en region som mittback och där måste jag säga, här har vi en möjlighet. Han ser katastrof ut och vi ska gå in stenhårt på honom, pressa honom som in i bomben. Kommentera om ni tror att vi kan göra det här, alltså det kommer vara tufft. Det kommer vara ruggigt tufft. Jag hoppas att vi har vad som krävs, men som sagt, ah, det kommer vara tufft. Jag kommer gå in med allt jag har på Statas, inte pressa mer. Jag kan till och med ta pressa all, eller i aldrig tät markering så att han får bollen för att han ser faktiskt inte bra ut. In, inte ens som en bra talang liksom, han ser bara talanglös ut. Jag lovar att det kommer sluta med att han sätter ett mål på någon frispark eller någonting. Då spelar han 5-2-2, en taktik som jag inte riktigt uh, spelar mot så ofta. Och uh, ja, har vi tur så är det en taktik som inte funkar, så är jättebra. Kevin Jensen ut på högerkanten och vi har sett pigga ut på för, förhand och Lukas Bergvall! Nej, den kommer bli bortdömd. Eller? Är du... Det är mål, kom igen! Lukas Bergvall öppnar målskyttet i 14 minuter. och eh, sanningen är att Olympiakos har inte haft ett enda skott på mål vi har haft typ fem skott i matchen. Lukas Bergvall, dunderlöpning, han har låst upp en specialitet tror jag som jag har tränat som är, jag funderar på om det är, ja han har gillat smita igenom Jag Ska också träna honom så att han tar offensiva löpningar när tillfälle ges och liknande. Han har jättebra spelat av mål. Hoppas att han kommer riktigt. Han har varit skadad ganska länge nu, så han har inte spelat på flera månader. Hoppas verkligen att eh, den här specialiteten kan komma till nytta. Och här kommer Noah Shamoun, in till! Mm. Mm. Och det är nästan ett bättre läge än första, när han gjorde mål. Ett helt öppet skott från, eh, ja, från, in, alltså det var ju närmare än straffpunkten. Och den skulle han ha satt, men vi har varit otroligt, otroligt bra i den här matchen. Kanske en av våra bästa matcher någonsin, alltså, mat alltså rent statistiskt och mot vilket motstånd vi faktiskt möter. Moros Gracia, bra boll ut till Axel Lindahl som ser pigg ut på sin högerkant, blir av med den men Eid samlar upp. Och Eid har också sett pigg ut på en lite ovan vänsterbacksposition. Rosengren till Shamoun som kan sätta 2-0 och Nu har vi haft tre, tre dundermålchanser och bara gjort ett mål. Det är ju ett positivt tecken men jag vill ju att vi ska ta vara på våra lägen. Och nu blir vi av med bollen och jag vet att det kan gå snabbt i FM, eller på FM. Lindahl, hur är det? Nu känns det som att den här armatassan är där i mitten någonstans. Och ja, han ser inte jättebra ut. Då, dock gjorde han brytningen där och här kommer Olympiakos. Jag vet att alltså får de läget, då smäller det. De behöver bara ett läge, och här kommer pep BL. och pep BL kan vara offside, men tro inte det var offside. Och de behöver bara ett läge, mål tilldelat. Vi har tre dunderchanser, Noah Shamoun slarvar bort bollen. Och de straffar oss. Efter en helt otrolig start så står det 1-1 och det känns tråkigt, men här kommer Silas, En one Cambo, och målvakten! Sjabblar med bollen. Men den går i stolpen och det är fyra dunderchanser nu. Åh, oh, Silas på Det är 2-1, det är 2-1 Silas Manquambou i 42 minuter minuten vi ännu en gång tar ledningen. Och med tanke på att vi är på hemmaplan så är det av stor vikt att vi har en god marginal till borta bortamatchen för det är tufft att åka till Grekland. Så är det bara, det är sanningen. Och det är alltså det är otur! Vad sa jag ens? Vad sa jag ens? Jag sa någonting och... Åh, oh, jag är så slarvig på sånt, jag vill bara in i andra halvlek. Så jag bara klickar någonting och... Jag tänkte säga att jag var nöjd, troligtvis sa jag inte att jag var nöjd för då hade de nog inte reagerat så. Och där, oh, Aid missar nicken, men här kan vi kontra Kevin Jensen som har varit jättejättebra i matchen så länge, Axel Lindahl, inte lika bra men ändå, alltså alla har godkänt än så länge. Sadan, Aid, ute på vänsterkanten kan han hitta in till Aid, Lindahl, åh, oh, Lindahl med ett eh, bra försök, men det går utanför och jag är så nervös. Alltså skulle vi förlora här matchen när vi har haft så många bra lägen? Det hade, det hade gjort ont. Kevin Jensen ute på högkanten. Lindahl. Silas. Oh, det är så nära. Men tyvärr är det inte läget jag hade typ velat att det skulle vara läget att säga för att jag är så rädd att de ska kontra in någonting. Vi såg ju när de gjorde sitt mål. Det kom ju från ingenstans. Axel Lindahl nu. Kevin Jensen. Vi har spelare i boxen. Vi har spelare i boxen. Kevin Jensen. Axel Lindahl. In till Silas som nickar över. Snälla. Ja mål. Snälla, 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 vi har 2,1 i XG. Jag har gjort Ja, jag kan ju inte klaga på den här insatsen. Men det känns bara som att vi hade kunnat uh, få med oss mycket, mycket mer. Noah Söderberg kommer komma in istället för Lucas Bergvall och sen kommer vi också sätta in Oliver Berg på mitten och istället för Silas M Cabambo kommer vi sätta in Charlie McNeil. Pigga ben på planen nu när uh, spelarna börjar bli lite trötta. Rosengren är också nära ett byte tror jag. Nära ett byte. Ayrton kom in. Rutin på mitten. Inte omöjligt att han har spelat Olympiakos. Känd som en spelare som hade kunnat spela i Olympiakos typ när han var 28. Ayrton, ja inte omöjligt. Nej, det är, jag tar det helt från luften. <laughs> det är, jag har ingen aning. Men det skulle kunna vara så. Vem är den här Pepe de har? Jag tänkte om det var DPP. tre år i framtiden, då hade han varit gammal. Berg. Fisback i sista minuten av matchen. Det är 30 sekunder kvar. Jensen ut till... Den kommer till Oliver Berg och sen Kevin Jensen ute på högerkanten hittar in till McNeil! Och det lär vara offside, det kändes offside. Det är ett offside och vi vinner matchen med 3-1! Efter en helt, helt, helt fantastisk insats. Lars sätter på 8.0, en helt otrolig insats från mittbackspositionen. Och jag tror det är antingen vänsterbacken eller det är Armatas som schablar. På mittbakspositionen har han i betyg, eller starthass heter han ju. 6,3 han har inte varit bra, sämst på planen. Och vi vinner med 3-1 och det här är gigantiskt. Och nästa avsnitt, nästa avsnitt så kommer uppgörelsen om vi ska gå till Champions League gruppspel eller inte. Jag tror att detta är sista matchen, jag tror verkligen det. Likea videon, det förtjänar den. Kommentera om ni tror att vi faktiskt håller det andra mötet. Så får ni ha det så jättebra. Om det här är sista videon innan julafton, det vet jag inte. Men i så fall får ni ha det jätte, jättebra. Hoppas att ni har en god jul. Så hörs vi när vi hörs. Ta hand om er.